Jenny Hultinrik. Jag har ägnat natten åt att handplocka 6 poliser från hela landet för ett specialuppdrag. Du är den sista. Är du intresserad? Välkommen. Det här är Poljen. Jorge Chavez. Gunnar Nyberg. Vi har poliser, okej. Okay. Arthur Söderstedt. Jag tog med dig i den här gruppen därför att du bevisligen är en av Sveriges mest tvärtänkande motorer. Pappa, du har glömt 4:an. Kerstin Holm. Och Viggo Nolander. I have the authority to use every necessary means. Jag kan sju i vår sjuvum! Ni vet varför ni är här, så vi sätter igång direkt. Igår natt slog mördaren till igen.